Vad är det som är kärleken? Vad är det som är kärleken? Hur målar vi kärleken? Vem är det som tackar med hjärtan? Som målar det röda i båge med en liten spets som blodets droppe? Vem är det som skapar hjärtat i snön? Vem är det som försöker laga det som brister med Karlssons klister? Titta! Nu är det helt. Nu är det inte helt. Nu är det helt igen. Och just precis nu är det inte helt. Det kommer aldrig någonsin gå att laga. Två bågar lutade mot varandra. Den ensamma människans stora hopp om en båge böjde gentemot en annan. Den lilla människans stora önskan om en båge som möter en annans båge. Men vad heter hjärtat i världen? Denna symbol som finns överallt. Svårare att karva, snida och skära i trä, men lätt i bröd och garn. Hjärtat. På svenska heter det samma som pumpen in i kroppen, som blodkramaren, som kastaren, kaskadgöraren. Men ser inte likadan ut. Varifrån kommer symbolen? Jag har alltid tänkt på det. Hur kan en sån här symbol bli det vi alla sätter lite här och var på Facebook? Vi alla skriver, kanske på julkort, kanske på födelsedagar och särskilt när vi är i kärleken och ger oss själva till en annan eller i hopp om att få detsamma tillbaka. Hjärtat. Jag funderar alltid på hur det kom sig att denna symbol finns överhuvudtaget. Den är inte helt lätt att göra, men heller inte svår. Två fingrar böjs och snurras, blir till hjärtats form. Man kan måla den i imma, måla den i snö. Kärleken är stark och för den vill vi dö. Men den pumpar fram blodet i vårt inre, i hjärtat som skapar smärta. Och kärlek. Oändlig kärlek. Men jag tror jag kom på det. Se, jag fick ett ekollon med ett litet skott av vännen Anna. Och när det växte upp så föll det bruna skalet av från ekollonet. Och detta kom. Ekollon. Kärlekens, fertilitetens och kraftens stora orakel. Den som blir ett ekollon given kommer snart få kraften av kärleken i sin själ. Eken, en av de största och en av de mäktigaste symbolerna i de gamla legenderna där eken bor. Ekens hjärta kommer när ekollon spirar. Där är formen för hjärtat. Mm. Det var det. Jag har alltid undrat var hjärtat kommer ifrån i folkkonst och i symbolik. Nu vet jag det. Ekollon betyder kärlek och förening, kraft, fertilitet. Här är hjärtat. När ekollonet öppnar sig. Där är det. Titta.
Nu är det lite vint. Det blir ett hjärta i alla fall.